don't hurt me no more. Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Alltså om ni inte kan stegen, då är det ingen idé att ni håller, att ni gör det här liksom. Jag ber om ursäkt. Ja. Ja, det gör ingenting. Det här var liksom bara som ett, det var egentligen bara som ett litet intro. Jag ska egentligen läsa en dikt. Det var liksom bara som en liten kommer, du vet. Så det smäller när man ja. Guldfisken ska delas ut ikväll till någon här. Åh, herregud, vad spännande det är. Ring in och rösta på den som ska bort. Pengarna går till de fattiga. Not. Nej. På den ni liker är det ni ringer. Och man får 200 spänn utav mig om man vinner sen på... ja, men som ni hör på min norsk har jag varit här många gånger. Jag har ju varit överallt mellan Bergen och Stavanger. Travbane, akkurat, medlemskap och torsk är allesammen ord på norsk. Ut på tur, aldrig sur, förtäller mig min norske vän. Då har man inte varit på tur med Ari Ben. Jag fann Isle of Lee på internet och... Här kommer tommen upp. Nej. Rein Alexander sjunger med vibrato. Norge är med i NATO. Man kan... Ja. Man kan laga köttkaka av unku. Döttrarna Fredriksen är inte jomfru. Kullersten, Gulebøy, Døttra og Drosk. Det er ikke norsk. Våga styr som en kapten. Våga fall som et løv. Våga chansa og se hur det går. Hva er fegt? Hva er mod? What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Takk for meg, Norge. Hva fina ni er. Jeg legger de 200 kronorna her.